Hej och välkomna till Moderna Museet. Idag ska vi skapa som John Baldessari. Skapa som. Men först måste vi ta reda på lite mer vem han var. John Baldessari var en amerikansk konstnär. När han var liten, då brukade hans pappa ta honom på någon sån här jordbruksmässa. Och han hoppades väl att John då också skulle tycka att det här är jättekul. Men John tyckte bara att det var jättetråkigt. Utan han gick istället och tittade på olika målningar som fanns där. För i USA när han växte upp, då fanns inte reklam på samma sätt som vi har idag. Utan då var det mer så här att man gjorde jättestora skyltar som man satte upp som stora målningar vid motorvägen. Så tyckte han de var jättesnygga. Då började han skriva upp så här namnen på alla de här målarna. Han tyckte det var jättespännande. Han ställde sig ofta frågan, vad är konst? John tyckte att idéerna var det viktigaste. Han tyckte inte att konstnären behövde göra all konst själv. Och då var det en målare, han tyckte att det där med idékonst, det verkar ju bara vara att någon går och pekar på någonting. Den meningen gav John en idé. Han bad en konstnärsvän att peka på intressanta saker som fanns runt omkring honom. Han fotograferade när vännen pekade. Och sen frågade han målare som brukade göra stora reklamskyltar om de kunde måla av hans foton. Det ville de gärna. Det vi ska göra idag, det är att ni ska få låna en kamera här. Och så finns det ju massa grejer här runt omkring oss. Det kanske är någonting man ser runt omkring här som man känner att det här vill jag peka på. Jag får en idé när jag ser det här. Allra först så kan man fotografera sin egen hand eller fotografera en kompis hand som pekar på någonting. Och jag gillar båtar. Eller jag gillar, vet jag, den där kyrktornet här borta. Eller jag tycker den där lådan var jättesnygg. Den vill jag jobba med. Ja, när man har gjort det så kan man då skriva ut sin egen hand på en fotoskrivare. Har man inte möjlighet att göra det så kan man istället rita av sin egen hand som pekar och klippa ut den och sätta upp den på en blompinne. Så att då kan man göra så här om man vill göra en egen med egna fingrar som man ritar av. Det har alla gjort någon gång, va? Så kan man ju fota det också sen om man vill. Jag pekar på en lyftkran där borta och med den här så pekar jag på 2 stycken kanoner. Jag tog bild på en kanon för den har säkert försvarat länder. Jag pekade på maskros för jag tycker de är väldigt fina. Hur gjorde man då? Nu kan ni göra det här hemma och så kan ni ta bild och lägga upp det på sociala medier och hashtagga på verkstad Moderna Museet. Kom ihåg att när du skapar hemma eller när du skapar överhuvudtaget så finns inget rätt eller fel, fult eller fint. Du kan se det som ett experiment.